Hejsan! Varmt välkomna till släppet av årets Svenskarna och internetrapport. Det är jättekul att se så många här. Jag heter Jannike Tillå och jag är kommunikations- och affärsområdeschef på Internetstiftelsen. Jag är ansvarig chef för vad vi kallar internetfrämjande verksamhet. Och just Svenskarna och internet är ett av våra bidrag till att främja internetutvecklingen i Sverige. Jag vill också passa på att hälsa er som följer oss live hemma eller på jobbet. Välkomna! Svenskarna och internet ska vi gå igenom idag. Tyvärr har vi ingen möjlighet att gå igenom frågor under själva presentationen. Men däremot har vi vår eminenta insights manager på plats, Jenny Andersson. Är det senomsgul kavaj som du har? Ja. Hon stannar gärna kvar och vi andra och svarar på era frågor. Hinner ni inte vara kvar så får ni gärna komma och mejla till oss på info@internetstiftelsen.se så svarar vi så fort vi har möjlighet. I slutet av presentationen så kommer vi bjuda upp en speciell gäst för oss. Det är jättekul att vi har digitaliseringsminister Anders Ygeman på plats. Vi kommer prata lite om årets rapport med honom i slutet av presentationen. Han kommer här. Kul. Välkommen Anders. Ja, en applåd. Alldeles strax ska jag bjuda upp Måns Jonasson på scen. Han kommer guida oss igenom årets höjdpunkter i rapporten. Som ni vet är det en väldigt omfattande rapport och den finns nu alldeles nyss publicerad på vår nya sajt svenskanochinternet.se. Där kan ni ta del av den i sin helhet. Och där har vi också alla grafer och alla tabeller om ni vill fördjupa er. Och som sagt, var tveka inte att höra av er om ni har frågor. Många vet vilka vi är, men inte alla. Och många vet ganska lite om Internetstiftelsens verksamhet. Så jag tänker inte dra några tråkiga slides om oss, utan jag tänker visa en fin film istället. Nästan alla svenskar använder internet varje dag. Vi gör det när vi jobbar, umgås, betalar räkningar eller bara ska baka en kaka. Internetstiftelsen är en oberoende organisation som ansvarar för alla adresser som slutar på .se och .nu. Överskottet från domänerna använder vi till satsningar för att fler ska vilja, våga och kunna använda internet i Sverige. Vi stärker människors kunskap och medvetenhet om nätet. Tjena, jag fick mejl igår. Jag är en slumpmässigt utvald vinnare av 75 000 spänn. Jag visste inte ens att jag var med och tävlade. Vi förser skolor med fritt utbildningsmaterial så att lärare lättare kan ta det digitala klivet med sina elever. Vi hjälper till att göra vårt digitala samhälle säkrare så att företag och organisationer får bättre e-tjänster. Vi anordnar konferenser och sätter upp mötesplatser så att fler kan träffas och inspirera varandra. Helt enkelt. Vi älskar internet och vi brinner för att dela med oss av vår kunskap. Tillsammans kan vi göra nätet lite starkare och godare. Ja, det var kort och kärnfullt om Internetstiftelsens breda verksamhet. Okej, nu kör vi igång det vi har väntat på. Vi bjuder upp Måns Jonasson på scen. Välkommen upp, Jon. God morgon, kul att så många är här. Sverige är ett av världens mest digitala länder. Det brukar jag ofta prata om när jag är ute och förevisar om den här rapporten. Och det stämmer verkligen, vi är ett av världens mest digitala länder. Vi var tidiga med att få ut bredband till många. Vi var tidiga med hem-PC-reformen som gjorde att många fick en PC i hemmet som annars kanske inte hade haft råd. Och vi ligger i topp nästan när det gäller alla siffror kring användning av internet. Men den här fantastiska möjligheten innebär också speciella utmaningar. Och vi på Internetstiftelsen, vi tycker att det är extra viktigt att alla vill, vågar och kan använda internet. Och det här, rapporten Svenskarna och internet och varför den finns, det är en del i vårt bidrag att se till att Sverige kan digitaliseras med rätt och relevant data och fatta rätt beslut för framtiden. Efter den lilla inledande drapan så tänker jag, nu kör vi igång. Det här blir en sifferfest av alla tiders råge. Ni som har varit med förut vet att det här är helt galet stor rapport. Jag tror att årets pdf klockar in på nästan 170 sidor för den som vill ha papper. Själv gillar jag webben och då finns hela rapporten ganska snart på svenskanaochinternet.se. Och jag fick höra av vår insights manager Jenny att det är runt 2000 siffror i årets rapport. Så om man inte får nog av de siffrorna, då kan man också ladda ner hela rapporten som Excel-bilaga och göra sin egen rapport där hemma. Det är många som gillar det, har jag hört.
Förra året så hade vi 94% av svenskarna som använde internet. Och i år så lägger vi till en liten person längst ner. Nu är det 95% av alla svenskar som använder internet. Och det betyder ju att det är fortfarande 5% som inte alls använder internet. Runt 500 000 svenskar står utanför nätet. Lägger vi till de som använder internet mer sällan än varje dag, de som vi ofta kallar för sällananvändare, så är det runt 1 miljon svenskar som inte är delaktiga i det svenska digitala samhället. För att kunna använda internet så behöver man såklart ha en uppkoppling. Och tillgången till fiber som stannade av förra året ser vi ganska glädjande ökar nu väldigt snabbt igen. Efter att helt ha bromsat av nästan förra året så är vi nu på 57% av de svenska som vi har frågat som har tillgång till fiber i hemmet. Extra glädjande tycker jag är att, och ni ser till höger där, att den gröna linjen som handlar om de som bor på landsbygd nu börjar faktiskt närma sig fiberanslutningen i staden. 58% av stadsborna har fiber, 55% av landsbygdsborna. Och ni ser att de där har legat en ganska bra bit ifrån varandra och nu börjar de äntligen mötas. Och det är ju naturligtvis en förutsättning för att hela Sverige ska leva, att vi kan ha en bra internet och koppling även på landet. Vilka är det då som inte använder internet? Jo, det är ju som ni vet främst de äldre. Men det händer någonting här. I år är det 93% av de mellan 66 och 75 år som använder internet. Så de är ganska representativa nu. De har ju börjat använda internet på jobbet innan de gick i pension. De har gått i pension de senaste 10 åren, fått med sig nätvanor därifrån och är därför nästan lika digitala som folket i allmänhet. Ni ser den lila linjen under, det är 76+. Och den har ju släpat efter. Men om ni hänger med på ett litet tankeexperiment här så har vi dragit en pil från förra årets 66-75-åringar. Där var det 91% som var digitala. De har ju nu halkat över i vår nästa segment. De är nu 76 år, de som var 75 förra året. Och eftersom de är en mer digital grupp än nästa grupp så fortsätter ju ökningen i 76-plus-gruppen. Ni ser vilket ganska dramatiskt hopp det är på bara ett år. 58 till nu 69% av de 76-plus som säger att de använder internet. Det här är naturligtvis någonting som kommer fortsätta i takt med att vår befolkning, den yngre befolkningen, blir äldre och tar med sig sina internetvanor högre upp. Dock, som jag sa, fortfarande runt 1 miljon svenskar som vi säger befinner sig i digitalt utanförskap. Och en ganska stor del av dem kommer aldrig att bli digitala. Mer om det lite senare. För det är så att om man inte använder internet dagligen, då tycker vi inte att man kan säga att man är digital. Och det har att göra med att de också svarar på en annan frågeundersökning som handlar om hur pass delaktig man känner sig i det digitala samhället. Här ser ni de som inte använder internet alls, nedbrutet på åldrar. Och ni ser att den gula Pac-Man-gubben, det är naturligtvis den stora delen, de som är 66+. Finns några få personer i yngre åldersgrupper också. Många frågar mig, men varför använder de inte internet då? Är det för komplicerat? Är det för dyrt? Vad är det för någonting? Och det frågar vi också. Och det är många som inte vet. Men om ni tittar på statistiken till höger så ser ni att den absolut viktigaste anledningen till att man väljer att stå utanför internet idag, det är att man inte är intresserad eller inte anser att det är användbart. Så pris, tillgång har inte längre särskilt mycket med det här att göra. En gång i tiden så var det ju att det handlade om att datorer var dyra, uppkopplingarna var dyra. Nu ser vi att pris för dyrt, bara 1% anger det som skäl. 49% säger att de inte har något intresse. Förra året när vi pratade extra mycket om digitalt utanförskap, då fick jag en hel armé av arga pensionärer i telefonen efteråt som ringde mig och berättade varför de inte ville vara på internet. Och det, nu har jag hört det. Men jag kan säga att de vill inte vara på internet för att de vill ha livet så som de alltid har haft det. Och många av dem är riktigt, riktigt arga. De känner sig helt enkelt akterseglade av samhället som har gått vidare. Vi har lämnat kontanterna bakom oss och det tycker de är skit. Vi har lämnat pappersblanketterna bakom oss och det förstår de inte heller. Och när de lyssnar på radio så vill de inte att man ska bli hänvisad till någon himla Facebook för att höra mer eller så. Och den här generationen, de som befinner sig utanför internet, de kommer inte att försvinna. De kommer att finnas kvar där i 20-30 år till. Och det måste vi kunna hantera. För 1 av 10 känner sig inte delaktiga i det digitala samhället. Och ni ser till höger den väldigt, väldigt tydliga droppet efter 76 år. De som absolut inte känner sig delaktiga. Bara 61% av de 76+ känner sig delaktiga. Medan över 90% i de yngre åldersgrupperna. Så de här siffrorna talar i sitt tydliga språk. Inte särskilt delaktiga, nej. Men det som förvånade mig var att det är faktiskt de äldsta som är de flitigaste surfplatteanvändarna. Det här handlar om vilka som dagligen använder dator, mobil och surfplatta.
Och sen att mobilen är ju absolut störst i nästan alla åldersgrupper utom den äldsta. Men bland 66-75-åringarna så är det alltså 44% som använder surfplatta dagligen. Alltså fler än 12-15-åringarna som man annars skulle kunna tro var en större grupp. Så även om de kanske inte känner sig delaktiga i det digitala samhället så sitter de ändå på sina surfplattor. Så de är på gång där. Och när vi ändå pratar om surfplattor så är steget inte så långt till att börja prata om mobiler, smarta mobiler. I Sverige bland våra respondenter så är iPhone vanligare än Android. Och det är nu 92% av svenskarna som har en smartphone. Jag gillar den här gruppen som säger vet ej, 1%. Vi skrattar åt det och jag tycker också det är jätteroligt, men på något sätt så hoppas jag att det är dit vi är på väg. Att man inte längre bryr sig om vilken uppkoppling man har, vilken enhet man har. Det är oviktigt, precis på samma sätt som jag inte vet om det är 220 eller 240 volt som kommer ur väggen hemma. Internet finns där och det funkar och jag använder det och det är så det ska vara. iPhone används i högre utsträckning av kvinnor än av män. Förvånade mig lite också. Förra året och första året som vi frågade om antal uppkopplade prylar i svenska hem totalt. Och då frågade vi om hur många uppkopplade prylar, alltså en sak som pratar med internet som inte är en dator eller mobil eller så. Och förra året var det 50% som sa att de hade minst en uppkopplad pryl och i år är det 54%. I år har vi också frågat specifikt om man har en uppkopplad högtalare eller ett uppkopplat lås hemma. 5% säger att de har en uppkopplad högtalare, till exempel Amazon Alexa eller Google Home. Och 7% säger att de har ett uppkopplat lås. Så det är så snart en av 10 svenskar som har ett uppkopplat lås hemma. Jag själv har smarta högtalare snart i varje rum, men inget uppkopplat lås. Så för mig var den här siffran lite överraskande att det var så pass många som svarade att de har ett uppkopplat lås. Men det håller på att bli ganska vanligt. En grej som också är nytt i årets rapport är att vi har frågat våra respondenter om hur de upplever tiden de tillbringar på internet, om den är meningsfull eller inte. Och då har man fått svara på en skala mellan 1 och 5, där 5 är mest meningsfullt och 1 är minst meningsfullt. Och om ni har hunnit lyssna på medierna idag så vet ni att man har fokuserat väldigt mycket på att det är väldigt få som upplever sociala medier som väl använd tid. Det här är sammanställningen av de frågor vi har ställt. Vi har frågat om nyhetsappar, som alltså är den som toppar vår lista på meningsfull använd tid, 60. Och sen är det poddar som kommer tvåa och även titta på film och video som ligger där i toppen. Längst ner, allra längst ner, ligger mobilspel med bara 12 av de som svarar 12% som svarar 4 eller 5 när det gäller att det är väl använd meningsfull tid. Sen dataspel och så sociala medier också där nära botten. Och det här kan vi ju prata om, vi kan ju ställa in resten av dagen nu så kan vi bara prata om det här. För det här är ju, kan vi prata om tills korna kommer hem. Men jag tycker att det är ganska intressant att reflektera över vad meningsfull tid är. Nu har vi haft en ganska lång och intressant visserligen, men ganska uttjatad debatt om skärmtid i Sverige. Och vi pratar ganska mycket om hur mycket tid ska man tillbringa framför skärm, hur nyttigt är det för barnen att sitta framför skärmen och så vidare. Och jag tycker vi kan börja röra oss nu mot att sluta prata om tiden och istället prata om vad vi gör med tiden. Det här är ett steg i Internetstiftelsens försök att föra diskussionen närmare. Vad gör vi med tiden och hur meningsfull är den? Sen så kan jag själv säga att jag spelar väldigt mycket mobilspel och jag tycker att det är jättekul. Men om någon ringde mig och frågade om jag tycker att det är meningsfullt så skulle jag nog inte svara att jag tycker att det är så meningsfullt heller. Så att se det som en liten brasklapp här att vad som är meningsfullt, det är en väldigt personlig fråga. Och man kan ju faktiskt välja att göra saker utan att de är meningsfulla för att de ger en någonting ändå. Ändå intressant tycker jag att sociala medier rankar så pass lågt, så pass mycket lägre till exempel än ljudböcker. Nytt för i år är att vi har frågat om hur svenskarna använder våra digitala samhällstjänster. Och det här är ett område som ligger oss på Internetstiftelsen väldigt varmt om hjärtat. Det handlar ju om själva essensen, alltså digitaliseringen av det svenska samhället. Kan vi nå samhällets tjänster via internet? Och för att kunna använda samhällets tjänster så har vi i Sverige en ganska unik lösning att vi har närmast ett monopol på identifikation när det gäller bank-ID eller mobilt bank-ID. Mobilt bank-ID är idag snart en förutsättning för att kunna identifiera sig digitalt. Och vi ser att 84% av svenskarna i vår rapport, över 16 år, har mobilt bank-ID nu. Så förutsättningarna finns där. Men det är fortfarande 16% som inte har mobilt bank-ID. Alltså 16% som snart inte kan logga in på alla tjänster som kräver mobilt bank-ID.
Vi har också i Sverige en ganska unik situation att vi har en lösning som heter Swish som är allmänrådande. Jag tänker inte fråga hur många här inne som har Swish, för då tror jag det är 100%. Men i Sverige i allmänhet så verkar det vara runt 79% som har Swish, vilket är praktiskt. Men det är fortfarande igen då 21% som inte har Swish, 21% som inte kan betala för blåbärsmuffin på handbollscaféet eller som kan köpa saker på loppmarknad snart, där alla nu går över till Swish. Och när det gäller mobilt bank-ID och Swish så har vi pratat om att de äldre ligger efter. Men nu har det faktiskt börjat röra på oss ordentligt. Ni ser den blå kurvan här, det är de 66% eller 66 plus år som använder mobilt bank-ID. Förra året var det inte ens hälften, nu är det redan 61%. Så den här utvecklingen, glädjande, går väldigt, väldigt fort nu. I år är det 49% av de 66 plus som använder Swish. Gissar att nästa år har vi alltså över hälften av pensionärerna som kan swisha. Så bra där, alla pensionärer, nu är ni på gång. Och då kan ni börja skicka pengar till mig. Fler än 7 av 10 använder någon av de här digitala samhällstjänsterna som vi har frågat om. Och den vanligaste samhällstjänsten att använda digitalt, det är Skatteverket som 74% av våra respondenter säger att de har använt någon gång. Döden och skatter är det enda vi inte kan fly från. Och Skatteverket att deklarera digitalt är ju både praktiskt och smart. Och det är faktiskt så att Skatteverket har varit väldigt duktiga med att bygga bra och tillgängliga digitala tjänster väldigt tidigt. Så jag är inte särskilt förvånad att de ligger i topp här. 72% säger att de använder digitala tjänster för att planera resa eller köpa biljett i den lokala kollektivtrafiken. 53%, alltså över hälften, använder någon av sjukvårdens tjänster för att till exempel boka tid, läsa provsvar för nya recept och så vidare. 1177.se till exempel, en framgångssaga här. Ej att förväxla med de bara runt 10% som använder en vårdapp, till exempel Kry, Min doktor eller någon av de här andra apparna för att ersätta ett läkarbesök. Så här finns det ju en stor skillnad. Ansök om bygglov ligger i botten, men inte så konstigt. Det är kanske inte något som alla människor gör varje år. Det är ändå intressant att veta hur många som gör det digitalt. Men om vi tittar på vilka det är som använder de här digitala samhällstjänsterna så framträder ett ganska bekant mönster. De främsta användarna är mellan 26 och 45 år. Och så ser ni ett väldigt, väldigt tydligt dropp efter 75 år, 76. Och det är faktiskt så att de som är främst, om ni tittar på den rosa kurvan längst ner, så handlar det om de som använder digitala appar för att ersätta ett besök hos doktorn. Den största gruppen där är 36-45-åringar med höga inkomster i storstad. Kanske inte den grupp som egentligen skulle ha mest nytta av att göra digitalt vårdbesök. Annars skulle man kunna tänka sig att just den här gruppen längst till höger, de som är 76 plus som kanske har svårare att ta sig till doktorn, att det är de som skulle ha mest att vinna på att kunna göra digitalt vårdbesök. Men de är ju inte särskilt digitala, så de är inte där än. Och det är faktiskt så att utöver de äldre så är det också så att lågutbildade använder digitala samhällstjänster i mycket lägre utsträckning. Här ser ni 3 stycken utbildningsfaktorer. Vi har de som bara har grundskola längst till vänster. Sen har vi de som har gymnasieexamen och så till sist de som har högskola. Och ni ser ju väldigt, väldigt tydligt. Titta till exempel på den blå linjen som är pensionstjänster digitalt. Endast 25% av dem med endast grundskola använder den tjänsten. Medan 55% av de högutbildade använder. Nu finns det ett ganska stort överlapp mellan utbildning och äldre. Många i vår äldsta generation har inte annat än folkskola eller grundskola. Så det finns ett visst överlapp där. Och de är ju mindre digitala för att de är äldre. Men det finns faktiskt, även om man räknar bort det, så finns det ett tydligt samband här. Ju högre utbildad man är, desto troligare att man också använder digitala samhällstjänster. Trots att vi då tycker att det är ganska svårt att använda en del tjänster, framförallt om man är äldre, så är det trots allt så att en majoritet anser att digitala samhällstjänster som helhet underlättar. Och det är inte särskilt förvånande att det är en stor andel av de som använder mobilt bank-ID som tycker att det underlättar. 2 av 3 i hela befolkningen tycker faktiskt att de här samhällstjänsterna underlättar mycket. Och endast 4% tycker att de inte alls underlättar eller försvårar. Så på det stora hela är vi alltså väldigt positiva till digitaliseringen och att använda de här tjänsterna. Det handlar mer om en tillgänglighetsfråga. Nu ska vi ge oss på ett litet experiment här. Ni fick svara på en mentimeterfråga när ni kom in. Och då ska vi se om det här funkar nu, för det här kan ju bli spännande. Min fråga till er är, vad tror ni krävs för att underlätta för de som inte använder digitala samhällstjänster idag? Om ni går in på menti.com och anger koden som står där så ska ni kunna svara på frågan och så ska vi kunna resonera kring det här lite, vad tanken. Sådär. Om vi ska se till att hela samhället blir digitalt,
då måste vi ge de sista procenten som inte är digitala en möjlighet att komma in. Det är en av anledningarna till att vi på Internetstiftelsen har varit med och startat 15 stycken så kallade digidelcenter, digital delaktighetscenter, som öppnar på ofta bibliotek runt om i landet. Hit man kan komma och få hjälp med sin dator eller mobil eller surfplatta, installera BankID, få utbildning och stöd. Och nu ser vi vad rummet tycker. Mindre buzz, kunskap och tillgänglighet. Mer digitalt i skolan. Att de får hjälp och börja hjälp med onboarding. Jag håller med om allt det här. Och förstå dess möjligheter. Absolut, jättebra synpunkter. Hjälp att komma igång på sina villkor tycker jag också. Det är väldigt relevant att tänka sig att om man nu är 70-80 år och inte har alls använt internet tidigare, så kommer någon sån här fräsig ungdom som jag och säger att de måste börja logga in med BankID. Då, ni skrattar när ni säger att jag är ungdom, det tycker jag om. Då blir det kanske inte så många som gör det. Men om vi tänker oss att vi istället skulle hjälpa dem att komma igång på sina villkor. Om man visar vad nyttan med internet är, inte bara det här med att vi kan deklarera och göra bankärenden, utan faktiskt kan ha kul på internet också. Då tror jag att vi skulle kunna locka över flera. Hälften nyttjar sjukvårdens e-tjänster, men bara en av 10 gör digitala vårdbesök. Och här ser ni det här som jag pratade om förut ganska tydligt. Det är alltså över 60% i den här medelåldersgruppen som använder digitala tjänster för sjukvården. Men det är bara 14-20%, och det är ändå den största gruppen då, som använder digitala vårdappar. Med tanke på hur mycket det har pratats om de här vårdapparna, hur mycket reklam jag ser överallt för Kry och Min doktor och så, så skulle man kunna tänka sig att den här gruppen var större. Men så är det alltså inte. Dessutom bland de äldsta, 4 och 3% i en försvinnande liten del bland de som kanske skulle ha störst nytta av tjänsterna. Och det är stora skillnader då bland vilka det är utöver ålder som använder vårdapparna. Har man en lägre hushållsinkomst, alltså upp till 300 000, bland dem är det bara 5% som använder vårdappar. Medan de som tjänar mer än 750 000 i hushållet, där är det hela 17% som gör det. Ni ser att medelåldern spelar stor roll. Det är också fler kvinnor än män som använder de här vårdapparna. Och hemmaboende barn verkar spela väldigt stor roll. Det är dubbelt så många som har hemmaboende barn som använder vårdappar mot de som inte gör det. Och då hoppar vi raskt in i en till Mentimeter-fråga. För nu är jag nyfiken på om det är någon, hur ni här inne i rummet har gjort. Om ni har gjort ett vårdbesök via läkarapp någon gång. Och om ni har det, om ni i sådana fall blev nöjda. Det verkar vara något högre andel i det här hyperdigitala rummet som har gjort vårdbesök via app. 6% har gjort det men säger att de inte är nöjda. Och någonstans runt hälften har inte testat än. Jag har själv inte testat än. Däremot funderar jag nu på att använda, det finns en liknande tjänst som jag såg för veterinär. Så att om min katt blir sjuk så kan han få facetima med veterinären istället. Tycker jag var jättepraktiskt. Om vi skulle ta och prata e-handel då. Det här är hur pass positivt inställd man är när det gäller tiden man lägger på e-handel och begagnat sajter. Barnfamiljer verkar vara de som tycker att det här är mest meningsfullt. 49% svarar en 4 eller 5 när det gäller meningsfull tid på e-handel och e-handelsappar och begagnat sajter. Minst meningsfullt, föga förvånande igen, pensionärer som ju inte är särskilt digitala. De är ganska negativa till det mesta. Inte i livet då, utan det digitala. Och även här är en stor skillnad mellan hushållsinkomsten. De som tjänar mera, mycket mer positiva än de som tjänar mindre. Och vad det beror på vet jag faktiskt inte. Det kan vi ju fundera på. Det borde nästan vara så att ju mindre man tjänar, desto större anledning har man att handla på begagnat sajter och e-handelsappar där man kan göra fynd. Jag vet inte. Nu ska vi prata om en annan stor snackis, nämligen digital integritet. Och det handlar om rädslan för övervakning, rädslan för att myndigheter eller stora företag som Google eller Facebook gör intrång i vår personliga integritet. Nära hälften av svenskarna känner sig övervakade på nätet. När vi ställer den här frågan så får man också då gradera på en skala från 1 till 5. Och de röda staplarna här är de som har svarat 4 eller 5, det vill säga att de instämmer helt. Och de gröna är de som säger att de inte alls instämmer. Tar man totalen då så är det 45% som svarar 4 eller 5 på att de känner sig övervakade på internet. Och om vi tar en paus bara där så är det rätt hemskt. Alltså nästan hälften av svenskarna känner sig övervakade.
Vad betyder det för någonting? Jo, om vi bryter ner det här på myndigheter och storföretag, då syns en väldigt, väldigt stor skillnad. Det är faktiskt bara 21% som känner sig oroliga för det som man i många andra länder är orolig för. Nämligen att polis eller myndighet ska använda internet för att övervaka medborgare. Bara 21% är mycket oroade för det. Men det är hela 46% som är oroliga för Google och Facebook och andra storföretag och deras intrång i vår privata integritet. Om vi tittar på den här frågan under 5 mätningar, alltså hela vägen bak till 2015, då ser vi ännu tydligare att oron har visserligen ökat i båda kategorierna. Till vänster är det myndigheterna och till höger är det storföretagen. Men en siffra från 15 till 21, det är visserligen en ökning. Men den här siffran till höger från 29 till 46, det är en väldigt dramatisk ökning. Nu är det alltså snart hälften som är mycket oroliga för Google eller Facebook. Det här är någonting vi kan resonera om i evigheter också. Jag tror att det handlar väldigt mycket om all den debatt som har varit. När vi presenterade den här rapporten förra året så hade Cambridge Analytica-skandalen precis briserat. Nu ett år senare tror jag att vi ser effekterna av det snack som har varit kring Facebook och Google. Hur mycket data har de om oss? Vad gör de med den här datan? Hur vettigt är det att lämna iväg så här mycket personlig privat data till företag som har sitt säte någon annanstans, i USA till exempel? GDPR och införandet av GDPR tror jag också har fört upp de här integritetsfrågorna på agendan och in i folks medvetande. Så att folk är mer medvetna nu om vad det faktiskt innebär att lämna ifrån sig personlig data på internet. Någonting som vi på Internetstiftelsen tycker bara är bra. Man ska vara medveten om de val man gör. Även här är det faktiskt ganska tydligt att utbildningsnivån påverkar digital tillit till myndigheter och storföretag. Men det här är alltså andel av internetanvändarna och så ser vi nedbrutet på igen då grundskola, gymnasium och högskola. Och ser ni hur intressant det är att om man har låg utbildning eller hög utbildning verkar inte spela så stor roll när det gäller hur orolig man är för myndigheterna. Men däremot när det gäller storföretagen, ju högre utbildning man har desto troligare att man är orolig för att de storföretagen är övervakare. 4 av 10 pensionärer googlar dagligen. Och det här är ju någonting som vi har följt i många år, alltså hur man använder sökmotorer och hur lätt man har att hitta sökord. Men här finns det alltså ganska stor skillnad i hur man använder världens största sökmotor. Av de samtliga användarna i vår respondent så är det 96% som säger att man googlar någon gång. Inte så förvånande, nästan som man undrar om de där andra 4% hittar sin information någonstans. Men det är 61% som säger att de gör det varje dag. Och av studenterna är det alltså 4 av 5 i princip som googlar varje dag. Och 4 av 10 pensionärer. Ja, 8 av 10 har vi skrivit, det är samma sak. Jag satte den här sliden direkt efter den förra när det gäller oro för storföretagen. För det här är nästa grej tror jag. I vissa kretsar har man börjat fundera på att byta ut Google som sökmotor just för att inte lämna ifrån sig vilka sökord man gör, vad man surfar på. Allt fler svenskar använder Googles namnserver 8.8.8.8 för att surfa, vilket gör att man lämnar ifrån sig ännu mer information än vad man kanske tänker på till Google. Här tror jag nästa gräns går i det digitala integritetskriget. Vad ska vi lämna ifrån oss utan att vi ens vet om det? Nu har vi pratat ganska mycket om hur vi lämnar ifrån oss data till Facebook, men det gör vi ju medvetet på något sätt. Vi postar, vi skriver i en app, det är väldigt tydligt. Den datan vi lämnar ifrån oss till Google eller andra storföretag och vi gör det helt automatiskt, tänker vi på den? Dags igen för lite interaktivitet. Nu ska jag fråga innan jag visar datan om ni brukar använda eller om ni brukar läsa alla kakerutor och användarvillkor på sajter och GDPR och personuppgiftshanteringsvillkor innan ni godkänner dem, som man ju ska. Och det här är ändå, jag kan tänka mig att det sitter en och annan här inne som har jobbat ganska hårt med att implementera GDPR i sin egna organisation. Det var ju förkrossande, men det är bra att ni är ärliga, hörni. Jag skulle själv svara nej, vem har tid med sånt? För att det är klart att skulle man verkligen läsa all den här informationen som dyker upp kring cookies, kring GDPR, kring personlig hantering, då skulle man liksom aldrig komma fram till det man ska göra på internet. Och frågan är hur många rutor vi ska ha på en webbsite. Vi ska ha kakruta, vi ska ha personlig integritetsruta. Snart med det nya datalagringsdirektivet kanske vi får ytterligare en ruta. Och så kanske vi ska ha en ruta där vi godkänner att vi inte laddar upp något upphovsrättsskyddat material och så vidare och så vidare. Ni är rätt så representativa, förlåt, nu ska jag trycka här utanför, för hur det ser ut i Sverige i allmänhet. 4 av 5 svenskar accepterar användarvillkor utan att läsa igenom dem. Och 61% svarar troligtvis mest ärligt att de gör det flera gånger. Och några säger att de gör det ibland
Och sen finns det 13%, för mig en chockerande hög siffra, som säger att de alltid läser igenom alla användarvillkor innan de trycker på godkänt. Antingen så har folk mycket mer tid än vad jag har, eller så är de bara väldigt mycket mer nitiska och medvetna om sin personliga integritet. Ska vi prata lite sociala medier? Av de chatt- och kommunikationstjänster vi mäter så är Messenger oförändrat i topp. I år är det 62% som säger att de använder Facebook Messenger. WhatsApp däremot, en slamkrypare för många, är på gång nu. Från 29 till 32 till 35%. Fortfarande en Facebook-tjänst. Så man lämnar ju fortfarande ifrån sig sin information till Facebook. Och Skype, som vi har mätt i många år, har ju börjat tappa. Ni såg att redan förra året gick den från 55 till 48% och tappet där fortsätter till 45%. Och sociala medier i helhet börjar nu plana ut. Från att ha gått på en ganska snabb ökning, ni ser att vi har kurvan hela vägen tillbaka till 2010, då det bara var 53% av internetanvändarna som sa att de använde sociala medier, så hade vi förra året 83% som sa att de använde sociala medier. Lika många är det i år, alltså ingen ökning. Dock att den dagliga användningen av sociala medier fortfarande ökar något. Om vi då sammanfattar alla sociala medier i vår mätning, så ser det ut så här i år. Uppifrån så är det Facebook, det är Instagram, det är Snapchat, det är Flashback med den rökande katten, det är LinkedIn och det är Twitter. Och om vi jämför det här med förra året, inga särskilt stora förändringar. Snapchat och Instagram ökar, men det är en procentenhet, det är väldigt litet. Flashback tappar en procentenhet, inte särskilt mycket. LinkedIn ökar en procentenhet, så det är väldigt små förändringar. De två som är signifikativa här är att Twitter längst ner faktiskt ökar igen efter att ha tappat. Och överst, att vi för första gången i vår mätning ser att Facebook tappar användare. Från 76% förra året som sa att de använde Facebook till bara 74% i år. Visserligen en väldigt liten mätning, eller ändring, nästan inom den statistiska felmarginalen. Men trots allt, första gången vi ser en vikande trend för Facebook. Och det gör att man ställer sig frågan, har Facebook peakat? Var förra året peak Facebook? Då 76% sa att de använde det och 53% sa att de använde det dagligen. När vi ses här nästa år och tittar på siffrorna, har Facebook fortsatt att tappa då? Och är tiden då vi trodde på ett stort the one social network to rule them all, är det borta nu? Kommer vi att fortsätta att fraktionera oss på internet och ha olika små sociala medier? Det här tycker jag är jättespännande. Jag fick alldeles nyligen höra att det finns ett socialt medium bara folk som gillar att fiska. Jag hade ingen aning om att det fanns, eftersom jag själv då uppenbarligen inte gillar att fiska. Men det finns ju massor av sociala medier där ute som är skräddarsydda och anpassade. Och i takt med att folk känner mindre och mindre lust att vara på Facebook, desto troligare kanske att man väljer en annan plattform att vara där man hittar likasinnade. I 3 år nu så har vi frågat vad man gör på Facebook. Det här är 2019 års siffror och ni ser att Messenger, alltså den rena kontaktytan gentemot sina Facebook-vänner, det är den största. Men om vi jämför det här med de två tidigare mätningarna vi har gjort så ser vi ett dramatiskt tapp, framförallt för skriva egna inlägg och lägga upp bilder. Ni ser att för 2 år sedan var det ungefär hälften som sa att de gjorde det och i år är det bara 28% som säger att de skriver själva på Facebook och 31% som säger att de lägger upp egna bilder. Så här händer ju någonting väldigt, väldigt snabbt nu. Det här är ju stora siffror. Det är större ändringar här än vi ser nästan någonstans i rapporten nu. Folk kanske inte lämnar Facebook. För ser ni överst att använda Messenger, 81% 3 år i rad. Så Facebook har kvar sina användare, men de är mindre aktiva. Och den här minskningen såg vi redan förra året. Jag skulle nog inte ha tippat på att den skulle vara så här dramatisk till året till. För att om vi fortsätter den här ökningen eller minskningen då, till nästa år, då finns det snart kvar, inte kvar några användare alls som postar innehåll och lägger upp bilder på Facebook. Instagram då? Jo, Instagram växer än, men långsamt. Den dagliga användningen fortsätter dock att öka lite grann. Men egentligen kan man säga att antalet användare är närmast oförändrat. 60-61% säger att de använder Instagram. Samma sak faktiskt för Snapchat. Snapchat låg på 38% förra året, 39% i år. Även här går det dagliga användandet upp lite, men det är bara en procentenhet. Och sammantaget så börjar jag fundera på om då Facebook ligger någonstans runt 75% och inte växer, Snapchat ligger runt 40% och inte växer, Instagram ligger runt 60% och inte växer. Vi kanske har cementerat de här tre plattformarna, alltså de tre största sociala medieplattformarna, och det kanske är här de kommer att stanna. Nu är det läge för någon ny spelare att komma och börja växa. Det får vi se nästa år, hoppas jag. Om vi slår ut användandet av de tre tjänsterna på åldersgrupper så ser vi, som vi har sett förut, att Snapchat är ju absolut störst i åldersgruppen 12-15. Men
det som många inte känner till, att redan i 16-25 års åldern så är Facebook den största av de tre. Och faktiskt den största av alla användargrupper vi tittar på. Flera 16-25-åringar använder Facebook än till exempel 26-35-åringar. Och ni ser också att den digitala ättestupan för Snapchat finns kvar. Efter 35 verkar det vara förbjudet att använda Snapchat nästan. Bara 30% ungefär, 36-45-åringar där jag befinner mig, som använder Snapchat. Och sen bara minskar det till bara 5%. Det är ändå 5% av pensionärerna som använder Snapchat för att spionera på barnbarnen, tänker jag. Twitter då har ju varit ett sorgebarn i vår undersökning. Var det första sociala mediet vi såg för några år sedan som backade överhuvudtaget. Och sen så gick det upp och så backade det och nu går det faktiskt upp lite igen. Det är väldigt, väldigt små förändringar vi pratar om här nu. Men i princip skulle man kunna säga att Twitter verkar ligga kvar på sina 22-24% av internetanvändarna. Och den dagliga användningen ligger också i princip kvar, även om det ser ut som att den kan ha ökat något i år. En gissning är att det beror väldigt mycket på vad vår kära ledare, jag pratar naturligtvis inte om Stefan Löfven utan Donald Trump, vad han får för sig på Twitter. För det är han som driver Twitter-trafik som det verkar just nu. Om han gör galna saker på Twitter, då är det fler som går in där och kollar vad som händer. En del verkar bli Trump-beroende att gå in och kolla vad som händer för att se om världen finns kvar när man vaknar på morgonen. Här var en liten godisbit. Det är fler 26-35-åringar på Flashback än vad det är på vare sig Twitter eller LinkedIn. Nu är det ju väldigt stor skillnad på hur man använder tjänsterna. Twitter är i många fall en tjänst man använder fler än då och då. Även om väldigt få använder det dagligen. LinkedIn är också en tjänst man använder lite då och då. Allra mest då och då är ju vårt kära snusk-Facebook, alltså Flashback, där man går in bara för att se vem 35-åringen är eller vad som har hänt. Men den här siffran överraskade mig. Man skulle faktiskt kunna dra ut det här strecket även till 36-45-åringarna, för där ser ni att det även där är det fler på Flashback än vad det är på Twitter och LinkedIn. Nu ska vi prata lite om media. Traditionell tv och radio är fortfarande störst bland internetanvändarna. Den svarta ytan här, det handlar om den totala användningen. Alltså hur många som någon gång under året har använt tjänsterna. Och sen har vi de rosa, lila staplarna som säger hur många som gör det dagligen. Traditionell tv, alltså sånt som kommer via luften eller kabel. Inte strömmad internet-tv, utan ni vet, tablå-tv. Där är det 90% nästan som fortfarande tittar någon gång. Och det är 57% som gör det dagligen. Play-tjänsterna har inte en suck egentligen när det gäller daglig användning i jämförelse. Det är bara 16% som säger att de någon gång tittar på SVT Play, TV4 Play eller någon av de andra tv-kanalernas play-tjänster. Dock är det ungefär lika många som säger att de gör det någon gång. Traditionell radio ligger starkt. Digital radio bara 13% dagliga lyssnare. Papperstidning, 31% som läser dagligen, dock 77% som gör det någon gång. Där är faktiskt digital tidnings dagliga läsande något större på 39%. Och så har vi pappersboken, Still Going Strong, på 88% som läser pappersbok någon gång och 24% som gör det dagligen. Mot e-bok och ljudbok tillsammans så ligger bara 41% som gör det och 8% som gör det dagligen. Men om vi tittar på traditionell media överlag så syns det väldigt tydligt att traditionell media är på väg nedåt. Här har vi fyra stycken kategorier. Vi har tv, vi har radio, vi har bok och vi har tidning, dagstidning. Och min teori här handlar lite om den digitala växlingen. Att samtidigt som den traditionella tvn nu faktiskt börjar minska, det här är tre mätningar vi ser. Den blå linjen visar att vi på två år har gått från 93% som tittar på traditionell tv till 89% nu. Men under samma tid har de som säger att de tittar på playtjänster ökat i ungefär samma grad. Radion ser lite liknande ut. Den minskar inte lika snabbt, men den ökar men inte heller lika snabbt. Pappersboken har ju någon form av, jag vet inte varför, den ligger helt orörd. Pappersboken verkar inte bli ersatt. För kolla på den röda linjen där så är det alltså bara några år från 29% till nu 41% som säger att de lyssnar på ljudbok eller läser e-bok. Men samtidigt är det lika många som verkar hålla kvar vid pappersboken. Så pappersboken verkar inte bli ersatt utan de nya enheterna är kanske ett komplement till pappersboken. Om vi då tittar på motsvarande digitaliseringsväxling för dagstidning så ser det ju väldigt annorlunda ut. Här går ju båda linjerna neråt. Så pappersdagstidning, det är från 84% till nu 77% som säger att de har läst en papperstidning. Och under samma tid har vi gått från 84% till nu bara 8% som säger att de har läst en digital tidning. Så här funkar inte den digitala växlingen på samma sätt. Båda tappar användare. Och om vi tittar på vilka det är som konsumerar traditionell media, då blir det väldigt spännande. Här har vi studerande, och studerande är då de som går på gymnasiet eller på högskola, 16 år uppåt. Och sen arbetande och pensionärer.
se med mig och vara lika förvånade som jag att 92% av pensionärerna tittar på traditionell tv varje dag. Om vi jämför det med studerande så är det alltså bara 26% som tittar på traditionell tv varje dag. Här har det digitala skiftet redan skett. Så traditionell tv väntar egentligen, sitter i dödens väntrum nu och väntar på att alla användare ska lämna. Vi kanske har en tid framöver där det fortfarande finns traditionell tv. Men om vi tittar på användarmönstret så är det väldigt, väldigt tydligt att användarna försvinner. Ännu tydligare blir det på pappersdagtidning. 66%, alltså 2 av 3 pensionärer, läser pappersdagtidning varje dag. Ser ni ens stapeln för de studerande? Den är på 4%. Så även papperstidningen kanske sitter lite längre fram då i dödens väntrum. Det här är ju ett användarmönster som vi känner igen från rapporten, men som blir väldigt, väldigt tydligt när man delar upp det i bara de här 3 grupperna på det här sättet. De traditionella tjänsterna är på väg ut och de unga har valt digitala tjänster istället. Vart tar de vägen då, de unga? Jo, i stor utsträckning är de såklart på YouTube. Och YouTubes tillväxt planar ut, säger vi, men det är för att den redan är på 87%. Det finns 2 tjänster som är där uppe och nosar. Den är alltså mycket större än till exempel Facebook. Och den dagliga tittningen ökar faktiskt från 28 till 32% som tittar på YouTube varje dag på bara 1 år. Så det är en ganska snabb ökning. Det är fler män än kvinnor som använder YouTube. Även totalt, men framför allt på daglig basis. Dagligen är det alltså 39% av männen som säger att de tittar på YouTube mot bara 23% av kvinnorna. Kanske inte riktigt den bilden jag hade av en typisk YouTuber. Poddar tycker vi är jättespännande att prata om. Och idag lanserar vi det första avsnittet av vår egen podd som heter Internetpodden. Som passande nog har en total genomgång av hela svenskarna och internet. Så leta upp den om ni vill höra mer statistik. 87% säger att de lyssnar på musik på internet. 47% gör det varje dag. Spotify är så i Sverige i alla fall den största tjänsten för att lyssna på musik. 12% säger att de lyssnar på radiostation på internet varje dag. 9% bara lyssnar på poddar varje dag. Trots att det är 55% som gör det någon gång. Det förvånade mig något att det är 55% som lyssnar på poddar, men bara 9% som gör det varje dag. Det är dock fler som lyssnar på poddar dagligen än som lyssnar på ljudböcker varje dag. Så här verkar det som att Spotify och radiostationer faktiskt fortfarande har greppet om vår dagliga lyssning. E-boken då, som är ny för i år, där vi har kopplat isär e-bok och ljudbok för första gången. Nära 3 av 10 läser e-bok, och det gör man ju på olika sätt. En del läser i mobilen eller på en surfplatta. Själv har jag en särskild e-boksläsare som jag tycker är överlägset. Men det är fortfarande så att e-boken är bara 3% som läser dagligen mot 7% som lyssnar på ljudböcker. Och Sverige är lite speciellt här. Vi har haft en väldigt stor ökning av användningen av just ljudböcker. Det här är ett ljudboksland. Vi har varit lite sena med e-boken, men nu tror jag faktiskt att e-boken kommer. Så det ska bli spännande att följa den här. När vi pratar om betalningsvilja då, vad betalar vi för innehåll på nätet? När vi gjorde den här rapporten för 10 år sedan, då pratade vi ganska mycket om hur piratnedladdningen såg ut. Vi tittade på fildelning, vi tittade på hur många som laddade ner otillåtet material via internet. Det har vi slutat fråga om därför att de legala alternativet har helt enkelt tagit över. När det gäller film och musik så har både Spotify och Netflix och andra tjänster helt revolutionerat hur vi använder strömmad media. Och det syns ju jättetydligt. Det här är 4 mätningar. På bara 4 år har vi gått från 38% som uppger att de betalar för film och video på nätet till 58%, alltså något fler än de som säger att de betalar för musik. Både den blå och den röda linjen visar ju på en ganska snabb ökning av betalande kunder för media. Och så har vi den gröna linjen som sticker ut lite här. Den går ju åt andra hållet. Där har vi slagit ihop digital och eller papperstidning. Hur många som prenumererar. Och då ser vi att trots att betalningsviljan verkar öka för de andra tjänsterna så går betalningsviljan totalt alltså ner för nyheter. Det här är någonting som vi har pratat om förut i den här rapporten. Vad som händer när allt färre faktiskt betalar för journalistik och betalar för tidningar och de så kallade alternativmedierna som är gratis växer på bekostnad av de som tar betalt. Lite kul nyheter nu till slut. Spel ska vi prata om en liten stund. 3 av 5 spelar nöjesspel på internet. Det är alltså spel som inte handlar om pengar utan som bara är kul. Och den siffran är ganska oförändrad. 26% säger att de gör det dagligen. Vilka är det då som spelar? Jo,
yngre män och äldre kvinnor. Det låter som en fantastisk idé till en romcom-serie, tycker jag. Men män gör det framförallt på dator och kvinnor gör det framförallt på mobilen. Och det är ganska stora skillnader om du tittar på det högra diagrammet. När det gäller mobil så är det alltså 74% av kvinnor som säger att de spelar mot bara 59% av männen. På dator är ju siffrorna helt annorlunda. Där är det 65%, alltså dubbelt så många män som kvinnor som spelar. Och även på konsol är det mer än dubbelt så många män som kvinnor som spelar. Men alla spelar och i alla åldrar nu. Så att spel har verkligen gått från att vara en sån här liten nischsyssla när jag växte upp till någonting som nästan alla gör. Och nytt för årets undersökning är att vi också har frågat om hur många är det som använder internet till att titta på andra som spelar spel online. Det finns en stor tjänst som jag brukar använda som en sorts lackmustest för att kolla hur gammal man är. Om man är över 40 så är chansen ganska stor att man inte har en aning om vad Twitch är för någonting. Om man är under 40 så är chansen runt 60% att man vet vad Twitch är för någonting. Twitch är en av de absolut största plattformarna för att just strömma spel. Alltså folk som sitter och spelar och andra som tittar. Vi har inte frågat specifikt om Twitch, utan vi har frågat om man använder internet för att titta på när andra spelar spel. Och det gör runt 20% av hela svenska befolkningen. Men den här kurvan var det länge sedan vi såg i svenskarna av internet, det här generationsdiagrammet. Där vi har 67% av internetanvändarna under 16, mellan 12 och 15 år, som kollar på. Alltså 2/3 använder internet till det. Och så fortsätter det sådär, så att är man under 30-40 så är mer än 50% chans att man faktiskt kollar på andra som spelar spel. Medan de som över 45 säger, de är lite som Gandalf, så här, Twitch, vad är det för någonting? Och det här är väldigt symptomatiskt för hur internet håller på att växa upp nu. Att vi får olika kanaler. Internet är inte längre ett och samma internet, utan det är olika internet. Om du är man eller kvinna så ser internet lite olika ut, för du använder olika tjänster. Om du är 15 eller 65 ser internet olika ut, för du använder lite olika tjänster. Och den här utvecklingen tror jag kommer att fortsätta. Och det i sig blir en utmaning när vi inte längre är på samma rum, när vi inte längre tittar på samma innehåll, när vi inte längre tar del av samma nyheter. Hur ska vi ha ett samhälle när vi har så många internet? Det blir framtidens utmaning. Tack för mig. Hela rapporten finns nu på svenskarna.internet.se. Dels att läsa som webbinnehåll för den som vill. Och även för den som är så lagd att perverst skriva ut 170 sidor PDF. Tack så mycket. Stort tack för det, Måns. Oh, jag är alltid helt... det är så jäkla mycket att gå igenom. Men det är så, den här är så rolig att jobba med. Och det är så häftigt att göra den här kartläggningen tillsammans med hela vårt team. Så stort tack för det. Tack. Då hälsar vi energi- och digitaliseringsminister Anders Ygeman upp på scen. Varm applåd. Jättekul att du är här. Tack så mycket. Ja, Tack så mycket. Anders, vi har ju en digitaliseringsstrategi som säger att Sverige ska bli bäst i världen på att tillvarata digitaliseringens möjligheter. Och vi ligger ju långt fram inom många områden. Och glädjande nog ser vi också att utanförskapet, det digitala utanförskapet, minskar något. Men det är fortfarande en ganska stor grupp som står utanför. Hur ska vi ta oss an den utmaningen, tycker du? Vi ska naturligtvis se till att möta dem där de finns och där de vill vara. Sen ska vi komma ihåg att det är lite som... Jag vet inte, jag satt och funderade på någon bra liknelse. Jag tänker på så här, när amerikanska basketlandslaget kommer till OS och spelar. De vinner ju varenda match. Då skulle man ändå sitta och fundera, men han missar sina skott där lite. Kommer lite vänster om korgen. För det är ju så att vi är så otroligt mycket bättre än konkurrenterna. Men vi har otroligt många fler som har internet. Vi har otroligt många fler som använder internet. Och när man kollar på skälet till att de inte använder internet så är det för att de inte tycker att internet är för dem. Mm. Och den gruppen vi pratar om är då folk som har varit pensionärer i 10 år eller mer. För ibland när man talar digitala utanförskap så tror man att det är människor som är äldre. Nej, det är folk som är äldre som vi har det där digitala utanförskapet. Och en del av dem kanske faktiskt med berått mod har valt bort internet. Så det är därför de sysslar med. Och vi vet också att i den gruppen som inte alls är på internet så har hälften av dem använt internet genom ombud. Genom en yngre släkting eller en granne. Och på det sättet få till sig den informationen eller använda de tjänster som ska göra. Men vi ska se till att alla som vill kommer uppåt. Vi har de här digitaltjänsterna, vi har bibliotekssatsningen och vi gör en massa andra saker för att öka den digitala delaktigheten. Men det är verkligen den sista lilla grädden på tårtan vi pratar om. Mm. Ja, men det är sant.
Och vi ser ju också att det är en stor grupp, nästan alla, den stora majoriteten tycker ju att de digitala samhällstjänsterna som nu växer fram ganska snabbt i Sverige, att de underlättar. Men så finns det den här gruppen som tycker det faktiskt försvårar. Hur ska vi hjälpa dem? Jag tycker framförallt att vi ska lyssna på vad de säger. För de säger att jag vill använda mina kontanter, men det enda jag kan använda är Swish. Så jag tror att dels ska vi hjälpa dem till Swish, men vi ska också se till att de under den tiden de finns här på vår jord, att de också får använda kontanter. Mm. Ja, precis. Det går ju väldigt snabbt. Vi är väl en av de, jag tror det är vi och Finland som är de mest kontantlösa länderna faktiskt. Ja, det gäller ju Skatteverket och deklaration. Jag träffade min schweiziska kollega som är digitaliseringsminister i Schweiz. Och så frågade jag henne, hur många deklarerar digitalt i Schweiz? Vet du vad hon svarar? Någon? Vissa? Noll! Ingen! För det går inte. Och så frågade jag, ja, men om 10 år då, hur många kommer deklarera digitalt i Schweiz då tror du? Noll? Så det är klart att... Och Tyskland har liknande mönster. Mm. Så det är klart att vi glömmer ibland hur jäkla långt vi har kommit. Mm. Och jag var i Tyskland och träffade min tyska både digitaliserings- och industriminister. Och när man går där med sitt kort och ska handla sin korv så bara, grarre, var ju bara åt. Bara, nej, kontanter. Och man själv bara, men det här är... Ja, det är sant, det går snabbt. Vi har ju också en grupp. Vi ser att de flesta som är oroliga för integritetsintrång, det är ju att man tänker på de stora multinationella företagen. Men det finns en grupp som ungefär var femte som är lite oroliga för integritetsintrång och kränkning utifrån vad myndigheter, hur man hanterar datan hos offentliga Sverige. Hur kan vi vara säkra på att vår data hanteras bra? Det har varit en del läckor och en del skandaler de senaste åren och jag tror många funderar kring det där. Hur kan vi säkerställa att man kan lita på att datan hanteras säkert? Dels naturligtvis genom att vara duktigare i offentlig sektor på hur vi hanterar data och hur vi hanterar det digitala arbetet. Men jag tror också att vi måste vara snäppet transparentare, alltså öppnare om hur vi behandlar data. Mm. Så att vi genom transparens och dialog med användarna och medborgarna i det här fallet skapar tillit. Utan det sämsta vi kan göra är liksom att försöka gömma bort hur vi hanterar data. Vi kommer ju vara beroende av att medborgarna i Sverige vill dela data med det offentliga Sverige. Men då måste vi också i det offentliga Sverige bli duktigare på att berätta för användarna hur vi använder data. Vad vi använder dem till och vad vi inte använder dem till. Och se till att den gränsen är ganska hård. Sen tycker väl jag att om vi pratar mot privata företag att det är ganska sunt att det är fler som oroar sig över hur deras privata data används av de här stora företagen. För det är klart att det är en transaktion när du använder deras tjänster och får dra nytta av det och du ger dem de här tjänsterna data. Men hur den där transaktionen ser ut har inte varit speciellt öppet för användarna. Men det är sant. Och det är också en fråga vi jobbar mycket med på Internetstiftelsen nu. Att vi tittar på integritetsfrågan. Att vad är integritet på internet och hur kan jag säkerställa att jag vet vad som händer med min data, både den tekniska datan och det jag faktiskt de spår jag själv ger och, när jag använder digitala tjänster. Så att jag håller med, det är en väldigt viktig fråga som vi måste få upp på agendan som är på väg upp. Och då tror jag att vi måste ha lagstiftning eller överenskommelser på europeisk nivå med de här jättarna. Om vilka integritetsnivå som ska gälla som default, som utgångspunkt. Och sen om de, och den ska vara ganska tuff. Och vill man sen avtala en lägre integritetsnivå med användarna, då får man göra det separat. Men det här att rulla 40-50 sidor text mot användarna, det måste bli stopp för. För det är inte ett rimligt sätt att använda. Och man har ju sett ett antal exempel. När du liksom längst ner i avtalet så var det någon som uppdaterade så hade de, du ger upp din eviga själ till företag X. Och det var ingen som reagerade, de klickade glatt i. Det var ett annat företag som sa, jag tror du fick alltså, 3000 spänn, $300. Om du hade scrollat ner och läst den sista paragrafen. Den första som får den här får $3000. Jag tror det tog 3 månader efter uppdateringen. Till den första personen hörde av sig. Mm. Och de här 13% som de alltid läser. Tillåt mig tvivla. Ja. Nej, och jag tror att det måste komma bort från det där. Och i svensk lag är det ju dessutom tveksamt om de där villkoren faktiskt är bindande. Mm. Det finns ju ett antal fall där som har kommit fram till att de inte är det. För det har varit orimligt. Vi har ju lite annan rättslig tradition än vad USA har. Men jag tror att vi i Europa måste göra vårt bästa för att komma bort från den här avtalen. Ha ett standardanvändaravtal. Och sen får man ha någon liten poäng därefter. Nu var vi inte inne så mycket på den här frågan, men vi ser i årets rapport att det är en stor grupp som utsätts för olika typer av näthat och kränkningar på nätet. Och främst är det unga kvinnor som känner sig extra utsatta. Vad kan vi göra för att få till en förändring när det gäller näthat i Sverige?
Två stora saker tror jag. Det första är ju en allmän diskussion i samhället om hur vi beter oss mot varandra. För det verkar ju som att så fort man är på internet så tror man att man kan bete sig på ett helt annat sätt än man skulle göra öga mot öga mot varandra. Och det andra är helt enkelt lagföring. Vi måste vara, alltså om vi har en digital miljö där det är lätt att hata och hota, ja, då måste vi också ha en lagföringsprocess som är digital och som är lätt och som är snabb. Och på det sättet liksom klämma det där problemet från båda hållen. Och jag tycker faktiskt, man kan säga att jag tycker att de här företagen som tillhandahåller de här plattformarna som används för att hata och hota, de kommer undan lite väl lätt. De gör mycket, men de gör inte tillräckligt. Finns det några lagförslag som ligger för att få till en förändring? För vi vet ju att det är väldigt svårt att få till en fällande dom. Det finns ofta mycket bevisning, men sen är det klurigt. Ja, vi har ju skärpt lagstiftningen i omgångar, både förtydligat den och skärpt den. Bland annat i det att det som hur hotbegreppet ser ut. Tidigare var man tvungen att komma upp i en ganska hög nivå för att det skulle klassas som hot. Och det du och jag skulle se som ett hot, men som i lagens mening inte var ett hot, det är ett indirekt hot. Hoppas någon kör över en idiot. Liksom. Den typen av saker. Där har vi ju flyttat laggränsen så att betydligt fler saker idag räknas som hot och kan fällas. Sen har vi ju första gången i år tittat lite på vad man upplever som meningsfull tid på internet. Som energi- och digitaliseringsminister gissar att du har ganska mycket att göra, men du har väl också tid att vara på internet. Vad tycker du är meningsfull tid att spendera på internet? Meningsfull tid på internet. Jag tror väl så här, bara det att man använder tiden gör ju där att man tycker att det är meningsfullt i det ögonblicket. Sen kanske man ibland ångrar sig efteråt att det blev för mycket tid som man använde till någonting som inte kändes så meningsfullt. Sen tror jag man ska akta sig lite för det för meningsfull tid. För jag tror ju att om folk sitter i ett väntrum så scrollar de sitt Instagramflöde eller någonting. Det är klart de inte tycker det är meningsfullt. Men de tyckte inte heller att det var meningsfullt att sitta i det där väntrummet och stirra in i en vägg. Så vi har ju liksom, på det sättet så vänjer vi oss vid att hela tiden ha någonting att göra. Både positivt för att vi får förstörelse och negativt eftersom vi då kanske har mindre tid till eftertanke och reflektion. Har du Snapchat? Nej, jag hade haft ett litet konto och prövat och hjälpt med barnen. Jag tycker deras användargränssnitt är hemskt. Men det kanske beror lite på min ålder. Ja, stort tack för att du tog dig till att komma hit. Jättekul att vara här. Ja, tack ska ni ha för att ni var med oss här idag. Och tack alla ni som har följt oss live. Jättekul att ni är så många som delar vårt intresse för den här stora rapporten varje år. Nu finns den alltså live på svenskanochinternet.se. Vi har vår insights manager som mycket är kvinnan bakom undersökningen här framme om ni vill komma och ställa frågor om metod eller annat. Och vi finns tillgängliga på info@internetstiftelsen.se och vi svarar mer än gärna på era frågor om undersökningen. Tack så hemskt mycket.